här är allt från Adams rum. Och vi ska stänga. Och vi har hostat ner det från verandan så här. Om ni undrar vad det som låter utanför här nu, så är det faktiskt så att det är Janne som håller på i vanen. Och nu ska vi dricka Starbucks kaffe i sådana här fina plåtmuggar. Och jag har gjort det som vanligt i min sån här kanna från Hemtex. Visst är den snygg? Så nu ska jag ut och bjuda Janne på kaffe. Nu är Janne på gång i vanen och han har lagt golvet, kolla! Och kaffe som jag spilt på brickan ska vi snart dricka. Och så har han gjort en vägg här bakom. Nej, det är inte färdigt. För vi ska ha den här vanen som en hundbuss och att köra grejer i. Nej, jag kan sitta inspärrad i den här. Ja, just det, precis. Nej, vi ska ha alltså soffa och grejer här. Och så blir det lite mysigt för hundarna. Eller vad säger du, Tasha? Vad säger du? Nej, jag vet inte. Så ser den ut nu. Här jobbas det för fullt. Ja, så är det lyssnar. Ja, jag ska också åka med. Nu så är det på väg till IKEA. Vi ska titta lite på lite inredning. Och så håller vi på att göra ordning ett gästrum på övervåningen. Så vi har rytt ut nu med... Hur många släp har du kört i soptippen? Idag körde vi tre. Hur många har kört sammanlagt? Fyra. Alltså, hur kan man samla på sig så mycket grejer? Ja, jag fattar inte varför jag har sparat allt det där. Och det var ju, man säger, det rummet som du hade som trumrum. Och nu ska vi röja ett rum till som vi har julsaker i och massa gamla kläder som man har sparat och trott man ska använda någon gång. Som man inte gör. Mm. Alltså, vad är det med oss? Alltså, nej, nu rensar vi. Nu dödstädar vi, eller vad gör vi? Ja, det känns så. Ifall vi... Nej, Peppa tar i trä. Ta inredningen här. Kör i Mersa, vet du. Träinredning. Jo, nej men nu så har vi i varje fall fixat med detta. Och vi har kört ett helt släp med loppisbrylar också. Så att, och allting sorteras. Janne sorterar. Det är liksom ingenting jag sorterar. Det är ingenting som inte sorteras. Vi är väldigt noga med det. Och det gör vi även vanliga sopor. Så kom ihåg det att ni ska sortera. För att det lilla man gör att det blir resultat. Det är det som de säger, små bäckar, små. Det blir resultat av det faktiskt. Så det är rätt viktigt att sortera. Så det gör vi. Och nu så är vi på väg som sagt till IKEA Älmhult. Som det allt IKEA startade. Givetvis i Småland, där vi bor. Och vi har inte så långt faktiskt. Nu är det bara 2 mil kvar. Vi har inte så långt till IKEA. 4 mil, va? Ja, 4 mil, så det går rätt snabbt att köra. Så vi ska titta lite där och så köpa en gästsäng, tänkte vi. Och sen så kanske någon lampskärm och lite sådär, så fräscha till det. Så nu blir det åka av där inne. Nu lät det kanske dumt. Ja, det lät dumt. Nej, det lät dumt. Köp en säng. Jag tror inte jag ska följa mig in där då. Nej, men vad dumt det lät. Ja, nej, det är inte så jag menar. Nej, men alltså, vi ska i alla fall, det är ju rätt kul att gå in och titta på IKEA, för man hittar alltid någonting extra. Och växter tycker jag de har bra faktiskt. Det är fina växter, lite förvaringsutrymmen och sånt där. Och sen lite lampor och sånt där tycker jag är kul där. Men sen är jag ju inte så mycket för den här minimalistiska stilen som är inne nu. Lite hotellish, ni vet. Men det blir nog lite hotellish där inne i gästrummet i alla fall. Så att det inte är karusell i alla rum. Ja, men inte när mina trummor kommer in. Nej, det är då. Men vi ska ha trummor i andra rummet. Ja, men jag ska ha dem innan. Ja, det ska du. Jo, det ska du. Men vi ska ju... Det andra rummet vi har där uppe, det är Malins gamla rum. För hon har ett rum som hon har... Det var det första rummet hon hade. Ja, det första rummet hon hade. För vi har 4 rum på övervåningen. Och en stor hall med ett ursprung där man har lite möbler. Och det rummet som Malin hade först, det är nu då som sagt ljusaksrum och lite annan skit som man sparar på sig. Det ska vi röja ut och göra gym och studio där inne blir ju. Musikstudio, dina trummor och våra anläggningar, sånganläggningar och sånt där vi har. Och sen så tänkte vi då att vi ska... fixa med att göra lite mysigt där inne för träning blir det då. Men nu så måste vi måste alltså röja ut det rummet också, så det blir ju verkligen, ja, det blir ju jobba som Duracell-kaniner igen alltså. Herregud. Alltså när man har ett stort hus, då samlar man på sig. Kom ihåg det. Tur vi har 3 släp. Ja, det är tur det. Nej, men alltså, och det bästa var ju att sonen kom ju på att vi skulle skjutsa alla grejerna ner från verandan på en bana, en kana liksom. Så vi slapp att bära i trapporna. Det var ju så smart som klokt. Så det körde vi med, verkligen.
Och nu så, i varje fall så ska vi göra gym där, när vi får ordning där. Och sen nu så är det gästrum och sonens rum där han kommer hälsa på. Och så har Malin sitt gamla rum, eller sitt nya rum kommer säga då kvar. När hon och mannen och Lea kommer. Och Malin och Lea kommer nog nästa vecka tror jag, bara en sväng. För att mannen jobbar och då tänkte de komma hälsa på morfar och mormor. Och då så ska vi röja lite i Malins rum också faktiskt där. För där är också lite saker vi ställt in som, ja nu är det ju babylift och babysitter och resesäng och grejer för Lea då som har haft då. Men lite kan vi nog röja ut där tror jag och ställa undan. Så att, ja, nu börjar det arta sig. Nästa projekt efter detta, om vi nu orkar, om vi inte har dött innan dess, så är peppa, ta i trä igen. Det är att försöka få ordning på mitt andrum. För nu när man inte haft seanser där på 2 år, så eftersom det är corona kan jag inte ta hit dem, så har man ju ställt in prylar där med. Alltså. Och jag är ju en filtsamlare. Jag tycker det är så kul med filtar. Varför tycker jag det? Vad beror det på? Varför det är inte roligt att tvätta dem. Nej, precis. Janne har nog tvätten faktiskt. Diskmaskin och tvätten, den är hans avdelning. Det är skönt det, Janne. Nej, men herregud, vad fasen. Ja, jag tycker det är så mysigt med filtar. Alltså, jag är så fastnar jag. Och så tänker jag, nej, det kommer jag aldrig slänga. Och sen så står man där med 20 filtar till slut. Nej, usch, ja. Jag måste röja det också. Det räcker inte med 20 filtar. Nej. Men vi har ju många sängar. Många hundar. Ja, många soffor med och sen är filtar i bilarna och sen är filtar överallt. Ja, på vintern är de väldigt bra. Och ute på verandorna, på framverandan, ja. Glasverandan och på bakverandan har jag filtar. Nej, filtar överallt. Ja, som ligger på hög också. Det är bra som ligger på hög. Ja, men de får byta ut också. Ja, man får göra det. Nej, men nu så är vi snart framme så jag kan filma kanske lite där inne. Precis på, det var som jag var på Girkos i Ullared, det är svårt att filma alltså när det är massa folk. Man vet ju inte om någon tar illa upp. Jag är lite sådär, usch, jag vill inte bli ut själv. Men nu så i alla fall, nu kör vi. Nu är det dags att gå in på Ikea. Har det gått? Nu är det en säng här till gästrummet. Och sen är det lite saker här som vi har handlat där. Ser vi, och Janne, han funderar på hur han ska packa det här. Ja, det är vi är på Ikea Älmhult. Så här ser det ut på Ikea Älmhult. Det var här det startade. Kommer ihåg det? En fin bukett har vi fått av vår son. Titta vad fin den är. Nu kan man njuta det på altanen. Åh, snäm igen. Oj, nu guppar det. Hejsan, hejsan, svejsan. Jag har fått stressa och göra med ordning här som attan. För att vi skulle åka iväg och fika hos Jannes pappa. Mm. Och med sonen. Så att här har det blivit stress. Alla stress. Hunden rymde ut på, vad heter det? Stressala kohage. Stressala kohage vi har haft idag. Riktigt på landet grej alltså. När vi ska åka iväg och sitta och fika så innebär det nu att hunden luktar koskit. För att Tasha, hon rymde så fort du öppnade grinden så bara vitt stack hon som en avlöning. Och stack ut på åken och gulla med kossorna och deras bajs. Jättegott tycker hon. Så att nu luktar det koskit i hela bilen och vi ska alltså åka in och fika och sitta hos farfar som är 80... Vad är han? 88 år. Farfar 88 år ska ju sitta och fika med. Jajamän. Och Jannes syster Julia. Så det blir en liten familjefest igen faktiskt. Det är det som är så roligt att nu när alla fått vaccin. Nu är så glada för det. Och så hoppas vi att det här Delta inte kommer hit och ställer till det nu. Men vi har ju sprit och munskydd sånt som vanligt. Men sprit. Men också speciellt i affärerna. För när vi var på Ikea igår så hade vi det. Och även på Ullared och så. Så att man får ju ha det ändå. Jag tycker ändå det är lite lurigt det där med Delta. Eftersom det smittar mer. Ja, lurigt som attan alltså. Men... måste andas lite. Jag ska berätta att jag har använt på läpparna här nu. Ska jag bara ta fram. Jag ska bara ta fram min väska här. Titta här. Där, allt är jätterörigt i min väska. Vad fan var det så rörigt i väskan? Undrar vad kvinnor har i alla sina handväskor. Jag tror männen är väldigt nyfikna på det faktiskt. Den här använder jag här. Upp och ner den också. Du vet, här är ingenting i ordning. Nu ser ni det. Nyx och det är färgen. Ja, då måste jag ha glasögon. Vad är de då? De är borta. Har ingen glasögon på mig. Ja, då får jag säga den färgen sen. Det var i alla fall den färgen jag har på läpparna. Och så har jag lite olika nagellack som ni ser. Prova lite olika färger.
Så det är lite, jag kan inte bestämma mig nagellack just nu. Men, och sen har jag kaja på kinderna. Har jag både rouge och contour. Och highlighter. Har jag även Revolution Pro. Har jättefin highlighter som är en ros. Den testar jag också. Så jag har blandat både med kaja och den här Revolution Pro. Och på ögonen har jag Revolution Pro. Ögonskugga och mascara Max Factor Waterproof. För bor man på landet och har hundar och springer, ja det rinner alltid mina ögon om det är någonting. Då blir jag liksom, bara ser ut som jag gråter och när det rinner mina ögon, jag är allergisk och så. Då måste jag ha waterproof. Så att jag kör med det. Så det vet ni lite. Sen har jag skjortan från Hennes Mauritz, den här snygga linneskjortan som jag köpte. Som jag blev lite besviken på när det stod Made in China. Man tror att det är svensk när man köper från Hennes Mauritz. Vad lurad jag är. Dum jag är. Att jag inte fattar det. Ja, så är det. Men nu så i alla fall så blir det Växjö City. Det blir Öster på Växjö. Och det blir Jannes pappa, Jannes syster och sonen Adam. Nu blir det kaffetime. Det är de syrsorna. Hör ni här vad det låter fint. Och den vackra lyktan är från Ullared. Finns här. Med belysning i, så jag satte in belysning i. Och så har vi lite kristallkrona i taket här ute. Och sen är det gården där ute och sen är det belysning. Här har vi satt. Så sitter vi här och myser. Och där sitter Janne och myser. Där sitter Adam och myser. Och det är så mysigt, så mysigt. Så här myser vi till det ordentligt. Nu ryker pälsen. Ja. Ja, ja, det nu blir det sån här Gustav Vasa frisyr. Då sparar vi den. Nu klipper vi. Ja. Nu får du se till att det blir kort ordentligt. Kolla, ser ni tofsen? Nu är den borta. Ska vi se, hur fint är det här nu då? Nu ska du ta det så kort det bara går. Tycker du det är snyggt så här? Nej, jag vill inte titta nu. Klipp av det nu för det är så varmt. Han ser ut som sådana här quidderfrillar, du vet, som alla tjejerna har när de ger upp. Då är det kort bak och så långt fram. Så här. Det är tjejfrilla. Nej, nu så kör vi ordentligt här. Nu ska vi minsann snagga av här ordentligt. Vi snaggar och snaggar. Det är så 30 grader i skuggan och Janne han har gett upp det här håret. Han säger det att nu är det bra. Ja, vad fan, man sätter sig som en bastu i huvudet alltså. Så nu klipper vi. Ja, klipp. Det är bättre för att växa ut. Jag har ju klippt dig i hur många år? Har jag klippt dig? Alla år. Ja, 40 år har jag skött Jannes frisyr. Det är ju lite utom när vi var hårmodeller. Då fick ja, vi lite... då var det ju... När det var modell var lite skillnad, ja. Precis. Mm. Så att nu så. Nu ryker det. Får ni se snart när det är färdigt. Nu har vi klippt av. Visa hur långt tofsen är. Jannes hår. Han har klippt av sig. Det blir för varmt. Nu ska det bli kort. Nu blir det kort. Ja, nu sitter Janne här och nu har han den frisyren som han älskar allra mest. Vad heter den? Hockeyfrilla. Ja, kolla. Hockeyfrilla. 80-talet. Ta klipp nu. Nu är resultatet så här. Nu ska han få snurra runt modellen här. Janne Lönndahl. Och nu kort klipp. Stridspitsfrillan. Mm-hmm. Det är lite litet kanske att ta till. Men nu får jag ta fram geväret. Ja, nej då. Det är inga gevär här. Eller? Mm. Bara luftgevär. Ja, men det blir ju fint. Det är skönt nu när det är så varmt. Ja. Oh. Oh, nej. Nu ska vi se. Ja, varför blundar du? Ja, vad tror du? Så här blev extra det just när jag klippte i... Vi ser hur det blev. Så jag snurrar runt lite där. Så snurra där runt. Blev det idag. Det var för att jag inte hade en riktig klippmaskin. Men det har jag ju nu. Men alltså, nästa gång ska du få en annan frisyr. Mm. Men det är jättesnyggt, Janne. Det blir fint ju. Då tar vi ryggen. Nej, du har ingen hår på ryggen. Nu blir det kortklippt. Ja. Nu får det vara kortklippt i fortsättningen ju. Ja, okej. Okay. Eller? Vad säger du? Ja, så länge det är varmt så. Ja, det är skönt va? Verkligen. Ja. Vem är det? Är det någon som tycker att det är vägen? Nej. Vad är det ni flyger? Vad är det ni flyger för något? Drönare. Drönare är det. Ja, du. Nu ska jag ta upp den. Är det spännande, Lea? Adam flyger drönare. Ta upp den jättehögt.
Titta på linan. Ja. Hur kan du mäta hur högt linan är nu? Nu är någon som är trött och lekt hela dagen. Och nu är det någon som är hungrig. Är det Janne? Nej, jag är inte duktig. Vad gör du för gott? Titta. Kajuraki. Va? Vad heter den där? Så som jag på. Vad heter den? Kajuraki eller någonting. Jättegott, kan verkligen rekommenderas. Jag har lagt i marinaden. Och så har jag lite andra magiska kryddor i marinad. Så nu blir det grillat i gamla prästgården här. Min sam. Chain som jag tycker så mycket om. För de har ju de här stora storlekarna man behöver. Nu ska ni titta på mina boots. För det är mina utomhusboots här på landet. De är inte från Chain. Men däremot är hatten från Chain. Och den här jättesöta klänningen som är så fin. Och det här är ju liksom en sån här klänningstyp som man kan ha även då med jacka. Som jag hade innan. Ni såg mig på bågen. Att man har en knuttjacka till. Det är ju jättesnyggt. Alltså det är så himla perfekt. Så att här har jag den här och sen dessutom så har jag cykelbyxor från Shein. De har jag visat på Instagram innan. Det är alltså såna här som är lila som är så inne nu. Ni vet den här härliga syrenlila färgen som jag bara älskar. Rosa och pasteller. Jag bara åh härligt. Så här fick ni den här klänningen. Jag ska gå och byta om nu så får ni se en till. Här är nästa klänning från Shein. Kolla vilken drömklänning. Alltså den är så fin och så är den slitsad här också. Ja, jag tycker den är så fin och det är så här, vi tjejer som är större, vi har problem att hitta ljuva sommarklänningar på de vanliga sidorna. Så är det, och här har jag en knutjacka till, men man kan ju ta den givetvis och bara liksom slänga den över axeln. Och har jag bara tagit lite snabbt ner BH-banden här, man ska egentligen ha en BH, eller en bandlös BH till den här. Men titta här, så här gulligt, och så ska jag bara hämta en hatt, vänta lite. Hämta en annan hatt. Kom här. Nu blir jag lite tuffare då. Titta, nu blir jag lite tuffare när jag har kedjor på hatten. Så helt plötsligt så blir jag lite tuffare i lyxförpackning här nu. Och det är ju så vi vill vara, vi tjejer. Och vi som är som sagt lite större, vi vill ju ha såna här klänningar också. Så Petra Thungården, du som gör så underbara klänningar. Jag har letat överallt och hittat dem bara på Shein. Liknande alltså, inte likadana förstås. Hon har ju helt bedårande klänningar som man blir så sugen på att ha själv. Men alltså, ja nu var det Tarsa som grejer. Men är man alltså i den här storleken så är vi bara hänvisade till sån här sidor ju. Det är så. Så fram med mer och större storlekar för stora tjejer också som är lite kurviga och vill vara fina. För vi vill också vara fina ju, eller hur? Här kommer alltså den här härliga färgen som jag pratade om och jag har det på cykelbyxorna så liksom perfekt att tajma med en sån här häftig jeansjacka faktiskt i stretch. Jättestretch är den, så jag tror Janne också skulle få plats här i faktiskt. Och den är ju från Shein och hatten är från Shein. Allting utom bootsen och bågen är från Shein kan vi säga. Så att här kan du liksom matcha och mixa lite när du har en sån här härlig sommarklänning på nu i augusti när det är lite kräftskivor och lite träffar, återträffar. Alla ska börja skolan, jobbet och sådana här saker efter semestern. Var jag inte bättre då än att liva upp stämningen lite? Hallå vänner! Jag har ju gjort en liten Shein-haul som ni såg. Med lite klänningar nu på sensommaren. För jag tycker det behövs. Och som sagt, kan inte någon sån här bra och duktig tjej som typ Petra Thungården designa klänningar som är så här docksöta som jag gillar. Titta den här. Den är också från Shein. Jättesöt. Den är så här i midjan. Oj! Så i midjan. Så här stretchy. Oj!
Ja, jag sitter på en stol så det är svårt att visa just nu. Men den här färgen bara älskar jag. Allt som är rosa, det vet ni ju. Och pastell och så här. Den här har jag alltså köpt på Shein. Och den finns fortfarande kvar. Jag har sett den var på rea till och med nu. Och jag kan länka i beskrivningen eller bion där nere så får ni se att det finns. Jag ska också säga det att jag har en kampanjkod till BookBeat. Och som sagt, den kan ni använda också av i min beskrivning. Och så får ni 30 dagar som är gratis. Och ni kan lägga till en familjemedlem som då kostar 49 kronor bara. Och det här är alltså BookBeat, jag säger bara det är så mysigt. Jag lyssnar på Beroendepersonligheten nu av Nacke, heter han, N-A-K-K-E. Och den tycker jag är jättebra för att jag har kommit från ett hem där det var mycket beroenden. Och kan liksom förstå dem lite till nu, om man säger så. Ja. Så att jag har sminkat mig lite här som ni ser. Och jag har använt mig av puder Chanel, jättesnyggt. Lite MAC som jag har lite så här glowigt med. Och sen är det den här paletten. Den kan jag verkligen rekommendera. Det är alltså Revolution Pro heter den. Och det är så snygga skuggor i denna. Den har jag använt här nu idag. Och ni ser, så här ser det ut. Mm, snyggt med CK. Jättenöjd med denna paletten. Och den är ju inte så dyr heller. Och den är ju tjock. Det räcker ett tag. Så jag kan verkligen rekommendera denna. Det är alltså Neutral. Det var svårt att säga. Neutral. Ja, ny neutral alltså. Ja, den har jag använt. Jag har använt Älskade Kaja också som vanligt på min contour och blush och sånt. Där den ena har jag använt. Och sen är det även denna som är favoriten också. Och det här är edgy. Och detta är ju cute då som jag använt. Så där. Och sen så har jag använt på läpparna Älskade Nyx och Kaja. Jag är ju jättefan av de här. Jag har med BH:n här, ursäkta. Jättefan av de här färgerna. Ni ser, det är mina färger verkligen. Det är Nyx och det är ju de här som är torra. Och sen kan man då ta på läppglans som jag ska göra nu och visa. Nu har jag tagit det torrt. Och så här gör jag. Mm. Ja, hon kan ha lite till. Oj. Mm. Kolla vad fint. Älskar de här. Den färgen har jag på kanterna och denna i mitten. Så man kan blanda dem när de är torra också. Och sen som själva lip liner använder jag den här. Som är lite ett konstigt namn på. Det kallas Bryce eller Bryce eller Bryce. Någonting åt det hållet i varje fall. Ja, det är superbra produkter. Det här är ju saker som håller och gör att du ser snygg ut hela dagen. Sen har jag ju använt humleoljan som jag pratade om också. Den ska jag gå och hämta nu så ska ni få se den. Den här fina humleoljan använder jag till ansiktet morgon och kväll. Och denna är ju alltså helt ekologisk, handgjord. Och den tar bort, tar bort bakterier och sånt. Det är ju en bakteriedödande effekt med detta. Och om du har akne så kan det vara väldigt bra. Akne heter det nog förresten. Jag har ju inte det alltså. Så jag vet ju inte hur den är mot det. Men det ska rekommenderas mot det, säger de. Och jag har provat den här nu nästan 2 månader. Och jag tycker min hy är jättefin. Jag känner mig glowy och jag känner mig fräsch i hyn och så här. Och jag känner att det funkar. Det är ju det som är vitsen. Att man, som jag då, lite äldre faktiskt. Och behöver tänka på att man kan bli lite torr på dekolletaget och så här. Att man smörjer in sig och fixar sig. För att allt det där ger ju resultat i längden. Och jag måste ju säga att jag har ju verkligen en gudomlig hy. För att jag har inte problem. Jag har lite eksem däremot. Men det syns inte just nu. Men jag har ett litet eksem här. Som kan blossa upp lite. Himla konstigt ställe på. Och det är inte hudcancer för att ha kollat. Jag har ju psoriasis så att den kan komma lite när den vill, lite överallt. Och tyvärr så har jag psoriasis i handflatorna som inte syns nu. För att det är bra nu för jag har solat handflatorna och under fotsulorna. Så jag ligger och solar med handflatorna upp och fotsulorna upp. Ni kan tänka er när grannarna åker förbi här och undrar vad gör hon. Men jag har smörjt med humleoljan på min psoriasis och tycker den är bättre också för det. För hur den är när man solar så behöver man ju mjuka upp sig också. Så jag kan verkligen rekommendera humleoljan. Rabattkod i beskrivningen. 20% rabatt om ni använder Charlotta 20. På humleolja från Kalls Ved. Det kan ni se i beskrivningen. Den rekommenderar jag också. Så det här är lite tips. Lite skönhetstips. Och också både för själen och för
hela alltet, om man säger, och hela kroppen. Så att, ja, man kan säkert ha humleoljan på hela kroppen, men det blir dyrt kanske att ha det. Men man använder ju på de här torra ställena. Och jag vill bara säga att jag önskar att någon designer, om jag inte själv får göra det, för jag har en dröm om att designa lite klänningar. För att jag vet att det behövs för oss i större storlek som är lite häftiga. Det ska ju inte vara sådär bara tantigt liksom, vill man ju inte ha. Så den här härliga klänningen tar jag och tar en kopp kaffe med nu. Och så vet ni att rabattkoderna finns, och följ mig. Ni som tittar och inte följer, snälla gör det, för jag behöver er. Så gör det. Tack så mycket. Vi ses igen. Hej hej!